Hej! Välkommen till Källingby. Jag heter Elisabeth och välkommen in i köket. Där vi idag ska ta och tryckkonservera morötter. Har man aldrig tryckkonserverat tidigare så tycker jag att morötter är en jättebra nybörjarprodukt att börja med. Så häng på så gör vi det. Jag har varit och hämtat morötter från lagret. De börjar tycka att det börjar bli vår och skjuter skott. Så vi ska ta och skala de här och sen så ska vi dela dem i bitar. Det här är morotsflugeskador, så de skär jag bara bort. Jag har tagit fram mina burkar. Tänkte vi skulle konservera 8 burkar idag. Och de är diskade, men de är inte varma utan de är kalla burkar. Sen är det bara att dela i bitar och börja fylla på. Och vi ska fylla på så vi kommer ungefär 3 cm till kanten. Och de här morötterna brukar jag mest använda när jag gör soppor och grytor. Så det är enkelt att bara ta en burk och slänga i. Då var alla burkarna fyllda. Nu ska vi fylla på med vatten i de här. Om man vill så kan man också tillsätta en halv tesked salt per burk. Halvliters burkar är det här. Det gör inte jag, utan jag tillsätter bara vatten. Och det är svalt vatten jag tillsätter. Och vi ska upp så vi har ungefär 3 cm kvar till kanten. Sen får vi justera lite efterhand här. När vi har tagit bort luftbubblor. Om vi behöver flytta morötter eller fylla på vatten. Eller ta bort vatten. Om jag har fyllt på för mycket. Då tar jag min lilla ätpinne i plast. Och så rör jag runt lite så jag flyttar på morötterna. Så om det är någon luft som sitter fast under så ska vi ha upp och bort det. Sen ska vi börja titta på att justera höjden. Och det gör vi lättast genom att titta lite från sidan. Jag har märkt ut på min lilla ätpinne var 3 cm är någonstans. Det finns ju speciella redskap som är mycket enklare att använda. När man vill mäta hur luftspalten är. Kanske en dag så köper jag en, inte ännu. Så jag mäter helt enkelt. Här har vattennivån ser jättebra ut här. Men jag har en massa morötter som ligger ovanpå. Och vi vill faktiskt ha morötterna under vattnet. Så jag behöver ta bort lite morötter i den. Här behöver vi fylla på lite vatten och förmodligen också ta bort lite morötter. Sen går jag igenom alla burkarna så här och kontrollerar. Alla burkarna är genomgångna och kontrollerade. Så nu ska vi ta och torka av kanten och sätta på locken.
Och kanterna torkar jag bara av med lite vatten på papper. Det är ju inget här i som är direkt kladdigt. Men det här är också en möjlighet att kontrollera att kanterna är hela. Om man känner efter. Och då sätter vi på locken. Det här är väckburkar. Så då använder man en gummiring. Och 3 stycken byglar. Jag har hämtat upp min tryckkonserverare. Det här är en Presto. Jag fyller den med 3 liter vatten. Och det är fortfarande svalt vatten, samma temperatur som vattnet vi har i burkarna. Sen tar jag en liten skvätt med vinäger, vi har väldigt hårt vatten här på gården och jag vill inte att mina burkar ska bli kalkade på utsidan. Så ställer vi ner våra burkar. Jag tänker sätta dem här i 2 lager, så jag lägger en mellanlägg. Så sätter vi de andra 4 ovanpå. Innan vi sätter på locket så kontrollerar vi att allting är okej. Vi kontrollerar att vi kan titta igenom lilla luftningshålet där ångan ska komma ut. Kolla att locket eller låsmekanismen går att röra på. Att den här lilla nödventilen går att vicka lite på. Vi tittar till gummiringen, att den sitter under som den ska, att den ser hel ut. Allt ser bra ut. Så då sätter vi på locket. Och sen så sätter vi igång plattan och låter det här koka upp. Då ska vi låta det koka upp så att det börjar komma ånga här. Och när det kommer en stridström med ånga så börjar vi ta tid på 10 minuter. Så att all luft som är här i får komma ut under de 10 minuterna. Och när det har gått 10 minuter då kan vi sätta på vår lilla vikt. Då har den ventilerat i 10 minuter och all luft är borta. Så då kan vi sätta på den lilla vikten. Och nu kommer det börja byggas upp tryck in i grytan. Och när det har kommit upp i tryck så kommer den här lilla vikten att börja vicka fram och tillbaka. Och jag brukar säga att den ska vicka ungefär som ett gammalt ånglok. Då är det rätt tryck i grytan. Nu är den lilla vikten igång och vickar fram och tillbaka. Jag kan sänka temperaturen lite på spisen. Jag vill inte att den ska vicka så fort. Kommer den så småningom att lugna ner sig lite. Och när jag tycker att den har en lagom hastighet och vickar fram och tillbaka utan att stanna upp helt, så sätter jag igång och tar tiden på 25 minuter för halvliters burkar med morötter. När tiden är ute så är allt man behöver göra att stänga av plattan. Sen får den stå här och gå ner i tryck av sig själv innan vi kan ta bort vikten och öppna locket. Så nu väntar vi en halvtimme eller drygt. Trycket i grytan har gått ner
Och det lilla låset här har hoppat ner så vi kan ta av vikten. Och så kan vi öppna grytan och lägga locket lite på glänt. Nu är det full med varm ånga så vi lutar det lite bort ifrån oss. Så får det ligga här en 10 minuter ungefär. Om den vill ligga still. Så. När temperaturen har utjämnat sig lite så kan vi ta av locket. Sen så kan vi lyfta upp burkarna och ställa dem och svalna. Nu låter vi dem stå här och svalna tills imorgon då vi ska ta av klämmorna. Och se till att det har blivit vakuum i alla burkarna. Dag 2, dags att ta av klämmorna och kolla att det har blivit vakuum i burkarna. Genom att lyfta i bara i locket så ser man att det sitter fast ordentligt. Åtta färdiga burkar med morötter. Klara att ställa ner i matkällaren. Det här är perfekt om man vill göra soppa eller gryta. Bara hiva i så behöver det inte koka så länge utan det är färdigkokt. Eller om man vill äta det direkt såklart. Och som sagt, perfekt om man inte har testat att tryckkonservera tidigare. Så är det här bra att börja med, för det är enkelt att göra. Så tack för att ni hängde med i den här videon, så syns vi i nästa. Hej så länge!